säga några välkomstord. Hör ni mig? Hej och välkomna till Göteborg och Digikult 2015. Mitt namn är Anna Rosengren och jag arbetar som direktör för Göteborgs kulturförvaltning. Tillsammans med Länsstyrelsen, Riksarkivet, Västra Götalandsregionen och Wikimedia är kulturförvaltningen genom Göteborgs stadsmuseum en av arrangörerna till Digikult. Att konferensen för tredje året i rad äger rum här i Göteborg känns väldigt roligt. Vi är dessutom väldigt glada över att vår kultur- och demokratiminister Alice Bah Kuhnke medverkar som inledningstalare med föredraget Kulturarvet och kulturpolitiken. Därefter följer två intressanta dagar fyllda med nationella och internationella föreläsare. Fokus för i år är delaktighet, tillgänglighet och utveckling. Vi kommer bland annat att få höra om hur ny teknik förändrar vår förståelse för det förflutna. Om kunskapens miljonprogram och om bevarandet av datorspel. Det är tredje året i rad som konferensen arrangeras och intresset för att diskutera digitaliseringen av kulturarvet ökar. I år har arrangörerna fått tacka nej till flera personer som hade önskat vara med oss här idag. Jämte att få ta del av ny kunskap, bli inspirerad och se nya möjligheter på sin arbetsplats är Digikult en arena för att skapa nya nätverk och kontakter. Inom många av våra verksamheter kan man vara en av få eller kanske till och med ensam om att driva arbetet med digitaliseringen av kulturarvet. Då är kontakten med kollegor runt om i landet oerhört värdefull. Och jag hoppas därför att ni använder pauserna för att utbyta tankar, erfarenheter och e-postadresser. Och om ni får lite tid över idag så hoppas jag att ni passar på att besöka Stadsmuseets utställningar. Museet har idag öppet till klockan 8. Och bland oss här så finns flera från Stadsmuseets personal som gärna kan ge sig lite till känna om ni har frågor om utställningarna. Så vifta lite. Kan ni prata med dem? Och om det är så att det är någon som har valt att stanna en dag extra i Göteborg så kan jag varmt rekommendera ett besök på någon av våra övriga verksamheter. På Götaplatsen så har vi Stadsbiblioteket som nyöppnade förra året. De är mycket kända för sitt arbete med ny teknik och sociala medier. Ett stenkast därifrån så ligger Göteborgs konstmuseum och Göteborgs konsthall. Och promenerar man sen ner för avenyn så har man Röhsska museet på vänster sida efter några minuter. Och har man gjort ett besök där kan man ta treans spårvagn till Stigbergstorget och besöka Sjöfartsmuseet Akvariet. Och är det så att ni inte har tid över i samband med det här besöket att titta på våra verksamheter så kan ni alltid gå in på våra hemsidor. Där finns en möjlighet att ta del av samlingarna och digitala utställningar. Så då går ni in på respektive museums hemsida. Och jag vill tacka hela organisationskommittén för ett väl utfört arbete och ett extra tack till Stadsmuseets personal som har förberett och arrangerat konferensen. Och än en gång varmt välkomna till Göteborg och Digikult 2015. Jag hoppas att ni får två givande dagar fyllda av inspiration, diskussion och kommunikation. Och med de här orden lämnar jag över till vår moderator Karin Nilsson. Tack! Tack! Ja, tänk att det blev fullbokat så snabbt. 150 deltagare är vi här nu. Det är ju helt otroligt. Det var till och med några kära kollegor från Nationalmuseum som fick stå på väntelista för att de inte kom med från början. Och sen så kom de till slut med. Det var ju också väldigt roligt. Det är ju, detta ändå ganska smala ämne kan dra så pass mycket folk. Jag heter Karin Nilsson och jag ska vara moderator under de här två dagarna. Jag jobbar vanligtvis som enhetschef för Digitala museet på Museimyndigheten, Livrustkammaren och Skokloster slott med stiftelsen Hallwylska museet. Och det är mitt partuttryck att kunna säga det mycket fortare. Jag kan också skriva det jättefort på datorn. Men man kan säga att jag jobbar egentligen alltså bara med digitalisering, det är vad jag gör hela dagarna. Men det är inte jag då som har arrangerat den här konferensen som Anna berättade. Så är det Västra Götalandsregionen genom Västarvet och Kultur Väst,
Göteborgs kulturförvaltning och Göteborgs stadsmuseum, Länsstyrelsen i Västra Götalands län, Riksarkivet, Wikimedia Sverige och med stöd av Digisam. Och Lennart sa precis att alla som arrangerar har en liten sån här... kan inte du ställa upp och visa, Lennart? Ni kan tänka er vad det är. Det är en liten lila knapp med en hashtag på. Det är ju... Kan ni, alltså hur många är det som är här med en sån här... Kan ni inte ställa er upp så att ni ser? Där är de, arrangörerna. Hurra! Det verkar ju väldigt... eftersom den här konferensen är så välbesökt så verkar det ju ändå ganska bra att göra såna här konferenser. Och ni verkar ju veta hur ni gör. Så att ni kanske kan fråga också arrangörerna så kanske vi kan få fler av den här typen av konferenser. Det vore också väldigt roligt. Målet med den här konferensen är ju att ge praktiska verktyg till digitalisering och hur man ska göra med tillgängliggörande. Tanken är ju att fler institutioner ska komma igång med digitalisering. De olika föreläsarna som ni kommer få höra har ganska olika ingångar till det här ämnet. Och det är ett väldigt brett... vad heter det? Brett spektrum av ämnen som vi kommer få lyssna på. Allt från massdigitalisering av arkiv och böcker till alltså via hur allting ska hänga ihop i system som arkeologisk information eller museisamlingar. Crowdsourcing, digital förmedling och kommunikation genom bland annat digitala utställningar. Och sen liksom i slutändan, om man ska säga på en produktionskedja, hur det ska också bevaras till framtiden. En viktig poäng med den här konferensen är ju att alla ska få med sig saker hem som ni kan använda i er egen verksamhet. Och därför så har också, därför vill jag uppmuntra er att ställa frågor. Att ställa alla de frågorna som ni faktiskt undrar över. Och också prata med varandra under de ganska långa fikapauser och luncher som är till just för att ni ska kunna prata med varandra. Jag kommer efter varje föreläsning så kommer jag ta upp frågor och då kommer ni få säga dem högt men utan mikrofon, utan jag kommer att repetera dem och ställa dem till föreläsaren så att ni vet. Klockan 12 kommer det att serveras lunch och den serveras här på Stadsmuseet om man går rakt upp och upp för trappan på andra sidan. Innan dess så kommer den första pausen vara 10:35. Efter konferensdagens slut, idag slutar vi klockan 17, så kommer det bli en aperitif klockan 18:30 på Hotell River.